Hej och välkomna till Biostock Studio här i Medicon Village i Lund. Idag har vi besök av Anders Garsen, VD på bioteknikbolaget Idogen. Idogen driver ju tre projekt där det längst komna är det inom Hemofili A. Man har även projekt inom organavstötning efter transplantationer och sällsynta autoimmuna sjukdomar. Just nu är bolaget inne i en intensiv period och Anders ska berätta mer om det för oss. Välkomna Anders! Tack Cecilia! Ja, som jag sa här så är ni ju inne i en period där det faktiskt händer väldigt mycket. Kan du berätta lite om vad det är som pågår? Ja, det är riktigt. Det är högt tempo i bolaget just nu och mycket av det som vi gör för tillfället är relaterat till att förbereda IDO8, eh, hemofili och patienter som utvecklat antikroppar mot sin behandling, eh, är i fokus. Eh, vi hade i förra veckan diskussioner med ledande hematologer eh, från Norden för att diskutera upplägg på en klinisk prövning. Vi har planerade diskussioner med myndigheter. Eh, och Det leder då fram till att lämna in ansökan om, om klinisk prövning eh, vid halvårsskiftet nästa år. Så det är mycket på gång. Helt rätt. Och en sak som händer är att ni i fredags meddelade att ni kommer att genomföra en emission. Varför väljer ni att genomföra den här emissionen? Ja, det är ju för att eh, kunna gå snabbare fram. Man kan se det som en, en, en aggressiv emission, aggressiv kapitalanskaffning. Eh, vi ser att vi gör framsteg på idrottssidan, sidan men vi får också den feedback i många diskussioner som vi har att eh, IdoT är en mycket intressant indikation. Det är en stor marknad, det genomförs många transplantationer varje år och det är patienter som har ett otroligt stort medicinskt behov. Och vi ser då en möjlighet att accelerera den här utvecklingen och det är det som är tillsammans med IDO8 orsaken till att vi gör emission just nu. Om vi tittar lite mer praktiskt på emissionen, hur ser formerna för den ut? Det är en företrädesemission så vi vill ju i första hand då rikta oss till våra befintliga aktieägare som ska ha en möjlighet att köpa in sig fortsatt i bolaget. Den är då 100 procent garanterad. Och via teknisk förbindelse har då ledning, styrelse och aktieägare tecknat upp sig på drygt 10 så här långt. Varje befintlig aktie ger då rätten till en unit. Varje Unit innehåller en ny aktie och en täckningsoption. Man kan handla aktien med rätt till Unit till och med den 11 november i år. Vi räknar med att själva emissionen på aktier ger 34 miljoner brutto. och Täckningsoptionen kan maximalt då ge upp till 48 miljoner brutto. Så det är i stora drag hur, hur emissionen ser ut. Hur planerar ni att använda pengarna som ni tar in? Framförallt eh, så är det två saker. Eh, det är dels eh, IDO8 och att starta den kliniska prövningen. Det andra är också att påbörja då, eh, prekliniska studier med IDOT. Eh, därutöver också då eh, kommersiella och och akademiska samarbetsprojekt eh, som vi då ser som viktiga, framför allt då för, för eh, IdoT och att accelerera den framåt. En del är också då rörelsekapital och en förstärkning av det till bolaget. Mm. Du har ju nämnt eh, IdoT här, ett projekt mot eh, organavstötning efter transplantation och där har ni, som du säger, kommunicerat att ni vill öka takten i det projektet. Vad är status just nu och vad är nästa steg? Ja, eh, vår teknologi är ju en plattformsteknologi. Eh, och På den ligger ju samtliga då, tre projekt som vi då kommunicerar. Eh, det vi vill göra med IDOT är att specifikt eh, gå in och förbereda eh, för just den indikationen. Att göra de prekliniska studier som behöver göras. Så att vi sen kan gå vidare och diskutera med, med akademin, med kommersiella partners, men också att, att kunna påbörja kliniska prövningar längre fram. Mm. Och om vi blickar framåt, vilka milstolpar ser du framför dig? Vad gäller IDO 8 så är det ju hela den vägen fram till att starta klinisk prövning och då har vi ett par tre styckna som ligger väl definierade i tid. Vad gäller IDO T så är det när vi kommer starta upp prekliniska studier när vi väl har satt upp de bitarna. Och den första delen här, ska vi säga, är att påbörja den biten och vi kommer kommunicera den här indikationen under resans gång, tydligt och klart, så att alla vet var vi är någonstans. Och då ser vi fram emot fortsatta nyheter från er. Tack för att du kom hit, Anders. Tack så mycket, Cecilia.